Jag trodde att ni skämtade när ni sa till mig att Rituals hade släppt en sommaradventskalender. Det här är alltså Rituals Summer of Joy, 13 Gifts of Happiness. Och jag trodde att jag skämtade ännu mer när jag köpte hem den alldeles själv och tänker, vi kör. För er som inte vet det, alltså jag öppnar 100 plus adventskalendrar varje år på min YouTube-kanal. Jag jobbar ihjäl mig i princip från första september till första december och gör ingenting annat än adventskalendrar, och det lämnar en känslomässig skada på hjärtat, och jag har inte återhämtat mig från förra året än, och jag svär, det är adventskalendrar vilken video som helst. Alltså förra året lade jag upp första september, jag kan inte tänka mig att det börjar något senare i år, och ja, I'm in shock. Men idag tänkte jag att jag skulle öppna den här ihop i alla fall. Jag har köpt den här alldeles själv. Nu kommer jag inte ihåg vad jag betalade för den, men den finns i butik tror jag. Och jag köpte den på Rituals egna hemsida. Om den finns att köpa någon annanstans, för Rituals själva har inga reklamlänkar. Men om någon annan som har reklamlänkar säljer den här, så lämnar jag den här nere. Annars finns den som sagt i butik eller på deras hemsida. Och jag har köpt den själv. Jag tror att jag betalade typ 600 kronor tror jag. Oh, här stod det på baksidan vad det var i den. I shall not spoil myself. Och nej, nu spoilar jag för er, vi ska se här. Okej. Jag slängde bort den där. Oj, det är ett timglas i mitten. Jättefin kartong. Som ni vet också, ni som kanske varit här när jag öppnat adventskalendern, så brukar jag ha en stol bredvid mig. Men den stolen är ju såklart inte framme nu, för det är ju inte dags för adventskalendern. Men jag tänker att jag klarar nog av att hålla den här lite, tror jag. Oh, yes, jag kan plocka bort locket också. Så blir det definitivt enklare. Varför är det ett timglas i mitten? Ser ni, det är ett timglas med guld i. Jag tänker att det finns en mening med det. Det kanske jag får veta på. Aha, det är day 13 i det här alltså. Use the hourglass and our guided meditation to set aside 15 minutes each day for reflection. Och så är det en sån här QR-kod här, så jag antar att man kan meditera med dem. Meditation och sånt är ju inte riktigt min grej, men kul tankegrej ändå. Men jag har sett det, jag tar ut den, spelar ingen roll. Låt oss öppna den här adventskalendern. Alltså jag säger vad man vill, jag är ändå taggad på adventskalendern. Jag tycker det är jätteroligt, men jävlar vad mycket jobb det är. Och jag vet inte om jag är redo för det än, så vi startar väl med den här. Dag 1 är alltså en ganska stor kartong. Jag tror jag får, ska vi se, utan att de ramlar ut. Det här är en ganska stor kartong. Den var som sagt inte så jättedyr den här kalendern, så... Oh! Jag har en full-size shower mousse. Och de här är alltså som foaming shower gels. Det kommer alltså ut, tänk typ som ett raklödder typ i konsistensen. De är skithärliga. Just Ritual of Mare är inte en av mina favoritdofter. Den doftar apelsin typ. Den är väldigt citrusig, men de gjorde om den här. Den här hette tidigare... Ja, du... Buddha hette den det? Nej, jag kommer inte ihåg vad den här hette innan. Men det är ett tag sedan, och jag hade faktiskt, jag brukar alltid säga, även när jag öppnade julkalendrarna, att jag inte älskar den här. Men jag har börjat gilla den ganska mycket. Framförallt så tycker Fredrik väldigt mycket om den här. Och jag har tyckt att han luktar väldigt gott när han använder den. Så den här kommer definitivt att använda. Det här är också en fullstorlek som kostar kanske 199 kanske i butik. Nej, jag vet inte. Kostar den så mycket? Jo, men det gör det nog. Superkul, älskar den typen av produkt, det är bara det att det inte är min favoritdoft. För er som vet det, så är ju den röda min favoritdoft, men jag gillar massor av dofter ifrån Rituales. Låt oss se, awareness, det står saker på dem, okej. Det står typ så här: forgiveness, gratitude, kindness. Vad stod det på den första då, den är redan slängt iväg. Men det här är alltså awareness, day 2. Det står ju massa grejer och sånt, men du vet, ni får läsa det om ni köper den här. Åh, det är någonting från Karma. Det här är alltså den ljusblå serien som heter Ritual of Karma. Karma. Och det är deras Mild Body Scrub Paste. Och det här är clay och white tea. Och den här luktar för gott. Den här luktar typ, den här luktar jättemycket lotusblomma för mig. Jag vet inte om det är det som är doftnoten på Karma. Det är det kanske. Luktar i alla fall skitgott. Jag tror inte att jag har testat den här, trots att jag har testat otroligt mycket från Rituals, så tror inte jag att jag har testat deras scrub paste. Jag undrar om det är en nyhet. 70 ml stor, den här kommer räcka i länge. Luktar jättegott. Vi ska ha dag nummer 3, det står gratitude, day 3 på den. Oh, ytterligare en stor storlek, det är också Ritual of Karma. Den är ju gul och turkos, så kanske är det bara de här två dofterna i sommar. Grejen i jul
adventskalendrarna så brukar det ju vara alla dofter. Men det här är i alla fall deras Spread the Kindness Body Cream. Och som ni sa, Holy Lotus och White Tea doftar den här. Och luktar jättegott, det luktar verkligen lotus. Jag har en kompis som har massa lotusblommor. Och hela hennes vardagsrum luktar så här. Och den luktar jättegott. Älskar body creamer från Rituals. Väldigt, alltså Rituals grejer är ju otroligt doftsatta. Så har man mycket problem med det så kommer man kanske inte älska Rituals. Men det luktar väldigt gott allting. Och när jag hade väldigt mycket problem med migrän sen när jag började öppna adventskalendrarna, jag vet inte, 5 år sedan, 4 år sedan, då hade jag fortfarande väldigt mycket problem med mina migräner. Och då kunde inte jag använda så jättemycket för Rituals. Men jag har nästan inte problem med någonting längre. Det är Sakura, alltså den vita serien, som jag kan få väldigt ont i huvudet i. Det är någonting i dem som jag får väldigt ont i huvudet av. Men body cream är jättenice. Och det här är 100 ml. Också en jättebra storlek. Jag är lite chockad, för jag betalade som sagt inte så jättemycket för den här. Så att jag trodde nog inte att storlekarna skulle vara så jättestora. Day 4 är Forgiveness. Vem ska vi förlåta idag då? Också ifrån Mare, alltså den orangea. Det är nog bara Karma och Mare i den här tror jag. Det är deras Hand Balm for Dry Skin. And I älskar balmet. Den luktar faktiskt ganska gott. Det är kul också tycker jag hur mycket sånt där ändras. Alltså jag har flera dofter i mitt hem generellt som jag hatade för några år sedan. Så jag kanske ska ge mer en ärlig chans då. Och de här är jättebra, även den här är i fullstorlek. Jag trodde verkligen inte att det skulle vara så mycket fullstorlek. 5, eftersom den inte var så dyr. Sen har vi ett litet ljus. Det här är Sweet Jasmine, den har vi i vardagsrummet just nu. Älskar Rituals ljus. De stora är enormt stora alltså. Jättegod. Sweet Jasmine är superhärlig. Doftar som en jasminblomma. Day 6. Den är liten. Här har vi något litet i. Det är en Glow Radiance Anti-Aging Serum. Men det är ändå 10 ml. Jag har gjort en... här på min YouTube-kanal en full testar hudvård från Rituals. Det var inte mina favoriter. Med det sagt så älskar jag jättemycket från Rituals. Och det vet ni om ni har sett mig öppna adventskalendrarna. Jag ska komma ihåg och försöka länka dem här nere för ifall ni vill se gamla adventskalendrar eller så från Rituals. Jag vet att det är många av er som brukar titta på dem året runt liksom. Kul, 10 ml igen och 10 ml liksom. Det är inte snålt tycker jag när vi pratar serum. Oj, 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 oj. Mycket grejer här nu. Den här är lätt som tusan. Purpose Day 7. Åh, nej. Den min är tom. Jag tyckte att förpackningen doftade mycket. Men det syns inte på förpackningen. Så det måste ha hänt tidigt i deras produktion. Det här är en hemperfume. Som var helt tom. Rituals of Mare. Det var ju synd. Jag älskar de här hemdofterna. Så det var tråkigt. Jag hoppas inte eran är tom. Den är inte sönder eller så. Den var bara inte påskruvad. Och den doftade så att det har varit produkt här i. Och jag tyckte att själva kalendern, när själva kartongen kom hem, att det doftade väldigt, väldigt mycket. Men jag ser typ inga... Ja, kanske. Om ni ser här i botten av den här. Jag ska se här nu. Ser ni det att det är en turkos line här? Det kan ha varit så att... Alltså den doftar väldigt mycket när man doftar på den. Men jag tror att det är som sagt länge sedan de paketerade den. Så har den antagligen inte varit påskruvad ordentligt från produktionsledet. Det var synd, de här tycker jag jättemycket om. Jag ska definitivt maila Rituals och säga att den var tom. Sådana där saker händer i adventskalendrar också. Och det förra året speciellt var det ganska mycket. Jag tror att det var mycket på grund av pandemin och så. Att saker inte riktigt var som de skulle eller vad man skulle säga. Men så är det med det. Vad var vi på då? 8 då? Eller? Det där var 7. Nummer 8 tar vi här. Synd, jag älskar hemdofterna från Rituals. Åh, Glow It! Jag har en sån! Hör den här! I love this one! Jag har också den i full size, men jag brukar fylla på den lilla. Det här är i alla fall deras Ritual of Karma Body Glow. Och den är jättefin på benen och sånt. Det är alltså en shimmering body oil. Om man tror typ att oljor ska vara väldigt, väldigt kladdiga och så, men den här sjunker in jättefint och lämnar bara en jättefin skimrig lyster på typ ben och armar och sånt. Jättefin nu på sommaren. I love that. I really like it. Sen har vi nummer 9. I nummer 9 så har vi After Sun Cooling Shower Gel. Jag har inte...
Jag undrar, vad är det som gör att det är cooling då? Men den luktar jättegott, mycket fräscht. Väldigt fräscht. Aloe vera och vitt te. Så den här har ingen lotus i sig, i alla fall inte står på framsidan. Och den doftar inte som de andra heller. Men spännande, det står också att den har någon typ av mintolja i sig som jag tänker är det kylande. Men aloe vera måste ju vara väldigt lugnande liksom. Kul! Det här blir perfekt att ta med sig när vi ska någonstans i sommar. Vi har 3 stycken luckor kvar. Och det är 10, 11 och 12. Så nu tar vi 10 här. Fortfarande är jag jävla ledsen att det var just den här som var slut då. Det här är, den här har jag redan. Det här är Rituals of Karma, deras body och hair mist i Karma-serien. Jag säger Karma, men den luktar jättegott. Den är väldigt, väldigt fräsch, men blommig liksom. Så det är vad man gillar, men den här var, den är jättefin. Absolut. Supertrevlig och jag älskar ju doft. 11. Vi ska se här vad det är i den här då. Det är en doft! Och the perfume, vilken är det då? Det här måste ju vara från Le Clat. Jag älskar parfymer och Rituals har jättefina parfymer. När jag beställde den här kalendern så beställde jag också 3 stycken av deras nya parfymer som är från Holly-serien. Och då har jag börjat testa hemma. Jag ska bara låta den sjunga in lite. Oj, vad fräsch. Jag trodde att den här skulle lukta som Mare eftersom det är den typ gula och orangea. Hur många milliliter är det här då? 15, alltså det är väldigt mycket ändå. Och det är en eau de parfum så att den är väldigt koncentrerad. Den här luktar jättegott, väldigt väldigt fräscht. Jag skulle säga att den här är citrusfamiljen. Den luktar väldigt väldigt grönt, väldigt fräscht utan att vara tung. Det ska bli kul att se hur den utvecklas på min hud. Det är väldigt, går bra nu. Det är väldigt olika på de här, men jag gillar generellt Rituals parfymer. Jag tycker de har väldigt väldigt lång hållbarhet, även och i toaletten. Men parfymerna är ultimat. Det här luktar supergott. Jätteglad över det. Och jag älskar som sagt att det är lite mindre storlekar. Jag som har fruktansvärda mängder parfym. Och sen har vi den sista då. Som är lucka nummer 12. För den här var ju 13 ju. Och det här måste då vara. Ja, vad kan det här vara? Ytterligare en. Nej. Okej, jag hade jättefel. Jag trodde att det här var en till. Shower, men det här är alltså deras water spray face and body anti-pollution. Är det som en återfuktande båt? Refreshing och caring body water spray. Kolla misten. Okej, den här kommer vara så refreshing i sommar eller? Är tanken att man ska ha den typ som när man ligger i solen eller? Och jävlar, den luktar skitgott också. Alltså de 3 första ingredienserna är ändå vatten, glycerin och aloe vera. Så att väldigt återfuktande tror jag också. Uppfriskande och vårdande vattenspray för kroppen. Okej. Ja, den känns ju helt fantastisk. Gud vad roligt. Den här måste du typ läsa på mer, men jätterolig. Det här måste ju vara något nytt för jag har aldrig sett den innan eller hört om den överhuvudtaget. Så jag tyckte att det här var en jätterolig liten sommarkalender och som sagt det ger ju lite mer smak när jag skulle öppna adventskalendern då. Men fullt med full size, de här är ju helt klart full size. Handbalmet är full size i alla fall. Jag tror kanske att bodycreamen också räknas som en full size och skrubben också faktiskt. Showergelen är ju en, inte en mini men en resesize liksom. Lite små saker men som fast sagt de är inte jättesmå liksom. Synd att den här kom slut, men I'm not angry about it. Jag tyckte det var en jättetrevlig kalender. Kul också att jag får utforska lite nya produkter som jag inte har testat ifrån Rituals tidigare. Och de här är ju som sagt, jag förstår varför de har gjort en sommargrej, för den här är ju väldigt sommarinriktad liksom. Jag hade gärna sett deras ansiktssolskydd eller kroppssolskydd i den här. Kanske typ istället för body lotion eller så. För att jag tror att jättemånga skulle tycka om dem. Så det hade varit jättekul, men så tack så mycket för att ni kikade på dagens video. Det blev en liten bonusvideo den här veckan. Men jag hoppas att ni gillade den. Tack för att ni kikade idag, så syns vi igen i min nästa video. Och glöm för tusan inte bort att prenumerera. För snart börjar adventskalendrarna.